Jag ska visa en ordning för städning som jag tycker är effektiv. För att den här städmetoden ska fungera bra behöver du ha moduler i kursen där det material studenterna ska komma åt är tillagt. Då kan du städa med ett studentperspektiv. Det studenterna aldrig ska se döljer du och därefter raderar du det. Jag värmer upp med att städa på två ställen där jag vet att det finns material som inte finns i modulerna i just den här kursen. Anslagen till att börja med. Och här är det enkelt. Detta är alltihopa gamla anslag, så allt ska bort. Jag markerar alla anslag med ett kryss framför och klickar på papperskorgen för att ta bort dem. Sen är det dags för diskussionerna. De har tyvärr ingen kryssruta, så här behöver jag plocka bort en diskussion i taget genom att klicka på prickarna och välja att den ska bort. Nu går jag över till att se över modulerna. Och här har jag stor nytta av den här knappen som låter mig växla mellan att bara se modulrubriker eller att se allt innehåll. Vi har kommit överens om en gemensam stil för rubriker inom programmet, så jag döper om de moduler som avviker. Och hoppla! Här har vi en udda fågel. En modul med föreläsningar som bryter flödet. Jag drar och släpper så att jag flyttar över föreläsningarna dit där de ska vara. Och sen kan jag ta bort den tomma modulen. Nu vill jag kontrollera modul för modul. Och här tycker jag alltså att det är smidigt att avpublicera allt material som jag tänker radera. För det gör det tydligare för mig när jag lite senare ska radera dem på riktigt. Jag ser också över hur jag kan göra innehållet i modulerna tydligt. Här har jag tre uppgifter som studenterna ska göra innan seminariet. Kanske kan jag sammanställa dem på en sida som får innehålla allt som ska göras innan seminariet. Ett annat sätt är att sätta in mellanrubriker så att material som hör ihop får en naturlig gruppering. Okej, stora modulstädningen är färdig. Dags för uppgifterna. Och nu har jag stor nytta av att jag avpublicerade de uppgifter som faktiskt inte ska användas i kursen. För nu ser jag ju tydligt vad som ska plockas bort. Och i och med att jag raderar de här under uppgifter så kommer de också att försvinna från modulerna helt och hållet. Uppgifterna som är kvar går jag igenom en och en så att rubrik, inlämningsdatum och uppgiftsbeskrivning är tydliga. Ett väldigt bra ställe att kontrollera så att städningen av uppgifter har blivit bra är att titta i kursöversikten i studentens vy. Nu borde alla uppgifter listas i rätt ordning om jag har gjort allt rätt. Och nu är det inte mycket kvar att göra. Jag tar en titt i filer. Här städade jag det mesta förra året, så här är det inte så mycket kvar. Det finns några få filer som jag hade avpublicerat. Och om jag håller Ctrl nere och klickar framför så kan jag markera flera. Mappen med förra årets rapporter kan jag också ta bort. Och sen klickar jag på papperskorgen för att radera alltihopa som jag markerade. Och så slutligen sidorna. Här har jag en enorm nytta av att jag avpublicerade, för då ser jag vad det är som ska bort. Det är bara att bocka i rutan för alla de avpublicerade och sen klicka på papperskorgen. Färdigstädat! Nu är det lite spännande att se om jag var allt för nitisk med kvasten. Så det allra sista jag gör är att kolla om det finns trasiga länkar i kursen. Det gör jag genom att gå till inställningar och klicka på Canvas funktion för att validera länkar. Om jag har sån tur så att det inte blir några fel i länkvalideringen, då är jag helt färdig. Om jag får upp några fel så behöver jag klicka på dem en i taget och rätta till felen.